Idag så ska jag faktiskt göra en liten annorlunda grej som jag inte gjort på kanalen innan. Och det är så här va, att jag får tag i en, ja, en röjsåg heter det väl, en trimmer. Röjsåg är väl en sån med klingar på, det här är en trimmer. Men i alla fall, det här fungerar inte riktigt som man ska. Och jag tänkte som så här idag, eller i dagens video, så ska vi se om vi kan få den att fungera igen. Det är som så här att när man motor startar och går som den ska, men själva klingan den snurrar inte alls. Även om du kör på fullvarv på motorn. Och då tänkte jag, vi får ju börja fel så kan felet kan vara. Jag misstänker att det är vajern här inne i denna som har gått av i själva klingan. Och frågan är då om det är den som har gått av eller om det är en växellåda i själva motorn som är sönder, för därför har jag inte att rotera. Men jag tänkte vi börjar med det simplaste först och kolla om vajern är sönder. Och sen får man ju fixa till reservdelar och sånt till den, för att jag vet inte om man kan byta vajern här inom denna söndag eller man måste byta hela nederdelen. Det återstår ju att se. Ja, jag tycker vi sätter fart. Jag tänkte bara demonstrera hur det ser ut när man startar den, för den snurrar inte alls. Får ni se det också? Det har varit min pappas gamla, så jag tänkte vi får den fungera så kan man ju använda. För det börjar bli dags snart att börja trimma med den här. Jag har använt den här innan nämligen, men vi testar och ser om vi kan få den att och fungera. Men vi ska visa nu hur det ser ut, att den snurrar verkligen inte där nere. Så ska vi se om vi kan åtgärda detta felet. Då får vi först börja med, vi får ju börja med att pumpa in lite bensin igen. Och sen så får vi chocka den. Och sen får vi starta så. Och sen, ja, sen har jag öppnat garageporten men så kommer inte ryka massa bensin. Nu ska vi se om vi får igång den. Den har inte startats på tag med. Se här, vi är nu, kör jag fullt gott, det händer ingenting. Så det händer absolut ingenting när man kör full gas. Så då sätter vi fart och plockar av den här delen först, tänkte jag. Denna delen först. Och kolla den delen upp till dit. Och får vi se vad som finns där bakom. Om det kan vara det som är felet, att det är en vajer här inne. För det borde vara en vajer här i. Nu ska vi se. Det här är ganska lätt, men vi vill bara skruva av den här tydligen. Vi ska se vad som sägs här bakom. Och sen är vi bara dra den rakt ut så. Ja, där har vi felet. Här inne ska sitta ett fäste och den har gått av där inne. Så här har vi felet. Det är den jäkla vajern. Så det är bara att byta den delen som gäller, så kommer han ju att gå sen. Så det är den vajerdelen där inne som har gått av. Det är svårt att se där med lampan. Ska se. Ser man där? Nu ser man det va? Där inne ska sitta ett fäste som ska fassa i själva
i trimmedelen. Och den saknas ju. Så det, den här måste ju byta. Den vargen här inne på något sätt. Så vi ska se vad vi gör. Vi ska se vad vi gör. Ja. Och då så har vi en sån här. Den ser ut så här. Man får köpa hela den tydligen. Om man vill byta den. Och i där så kan man ju se då att det sitter en sån, ett sånt fäste som saknas på den andra. Så att vi har ju felet där. Tyvärr så måste man ju flytta över alla de andra grejerna med. För det finns inte för denna. Alla de här grejerna måste flyttas över från själva, ja, den gamla delen nu. För det finns inte på den här reservdelen. En sån här maskin är inte så dyr att köpa heller. Och reservdelen är ganska dyr, kostar 470 spänn. Så. Vilket innebär att det hade inte varit att laga den egentligen om det inte hade varit så att den har varit gratis. Så, ja. Men då så, då börjar vi på att flytta över alla de gamla delarna över till denna. Och sen monterar vi på skaftet och ska vi se om han roterar sen. Ja, och då har vi den gamla här. Vi börjar med lossa huset. Och det är jävligt enkelt, det är bara att hålla emot här och sen bara skruva av denna. Så hela själva huset till den här, vad heter den? Den till själva klingan då kan vi kalla det för. Den sitter liksom bara fastskruvad för hand egentligen. Du kan lossa, bara hålla emot muttern där vi. Och sitter det hårt, sätter med en polygrip och så snurrar du av den. Och sen så får man lossa på den muttern som sitter här med. Det är svårt att se. Där, den muttern får man lossa på. Så får man bort själva skyddet då. Nu har jag ju lossat på denna ju som jag sa. Den satt ju bara fastskruvad så man håller emot och så man bara lossar. Så det var inte så svårt. Sen är det ju denna då som ska väcka. Den här är rätt skitig med denna. Men ja, det är inte det. Det är inte rengöringstävling vi ska ha. Men då sitter det en mutter här vi som ska lossas på. Kan det vara en 10 kanske? Ska se. Om jag har en 10 liggande någonstans. Då har jag garanterat. Jag tror den 10. Jag ska kolla det. Vilken storlek det är. Ja, och det är ju en 12 är det. Den satt inte heller speciellt hårt. Den. Det var en 12 var det. Det är rostigt och jävligt med här. Så. Och då får man lossa den. Så nu är hela den lös. Och på den nya sitter exakt likadana grejer som på den gamla. Så att den här, den tar vi och slänger. Ja, och sen när man monterar tillbaka detta så är det egentligen samma sak. Och du sätter i den så och sen skruvar man fast den. Med muttern då. Lilla spärrskaftet så. Så. Och sen här uppe då sitter ett skydd. Ett gängskydd. Som man då bara skriver ut så här. Och sen då tar man själva det gamla huset. Håller emot muttern. Skruvar man till att ta stopp. Så. Nu sitter den på plats med. Och sen är det egentligen bara att sätta tillbaka själva klingan på själva maskinen igen. Svårare än så är det inte. Ja, och i själva denna delen då som sitter till ner till motorn. Så ser man här att det sitter ett fäste här. Där ska ju den vajens slutände. Den ska ner i det hål den passar där i. Så låser den fast sig där i. Eller som, ja, kan man väl säga. Och sen då när motorn roterar så roterar denna också. Så att och då gäller det att man lokaliserar var han ska sitta med.
så passar den rakt i där, och sen bara egentligen så kan du börja skruva i denna här så. Så kommer den att spänna ner den själv där nu till dessa stopp, och sen så är det egentligen bara, är detta här egentligen färdigt tror jag, för jag tror den kommer fungera nu. Nu är det då upp till vi ser om man startar nu då, och att den roterar där nere. Han nu snurrar han i alla fall. Så det är ju positivt. Så nu snurrar han. Så enkelt var det. Nu funkar den, ja. Det är ju skönt. Ja. Då var detta fixat och den fungerar nu. Det är ju skönt. Den här delen. Jag tror att det är lite akilleshälen på den här maskinen. Att för att den sitter ju i en vajer. Den här stoppet i vajern här. Så sitter, går den in i själva motordelen. Så får den rotera. Och går den av då. Den får för mycket motstånd. Så börjar den ju snurra. Så att. Det var ett enkelt sätt att laga den. Men reservdelen är inte billig. Inte om kontra att maskinen kostar typ 900 kronor, så kostar reservdelen halva priset. Och då är det nästan bättre att köpa en ny. Så, ja. Så det var ju skönt att det fick den att fungera i alla fall. Ja, det var väl lite det jag hade kommit med idag. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Och glöm inte att tumma upp, så ses snart igen. Hej då!